Hej vänner, välkomna tillbaka. Jag har kort till er idag och jag har energikort avsedda att stärka och stötta och trösta där det behövs. Vägleda naturligtvis. Uppmuntra och höja oss alla i de här energierna som vi upplever just nu, som vi har konstaterat är utmanande för många. Och vi har fortfarande kvar efterdyningar av nymåneenergierna sedan förra fredagen. Men det vi är inne i mest nu, det är introduktionen av höstdagjämningsenergierna. Som är naturligtvis jättestora i år, eftersom alla energier är jättestora i år. Och sen kommer då höstdagjämningsenergierna att tona ner lite grann och då går vi in i fullmåneenergier istället. Så det är mycket på gång. Men de här korten är speciellt avsedda för just den här perioden kring höstdagjämningen. Med ingången av en nymåne och utgången av en fullmåne för att hjälpa oss igenom det. Jag har 6 kort från 3 olika lekar. Så det är 2 kort från varje lek. Och jag kommer hålla upp dem så att ni kan titta på dem som vanligt. Och känner ni, är det något kort ni känner speciellt för, så pausa gärna videon och titta längre på det. Titta tills ni känner er nöjda. Eller kom tillbaka till och titta igen. Alla kommer inte resonera lika mycket med alla korten. Men alla fyller sin funktion. Och det är säkert något eller några som ni kommer att känna extra starkt för. Så titta gärna en liten stund längre på dem då. För de har en frekvens. Korten har en frekvens och sänder en frekvens och en energi. Som är avsedda nu att hjälpa oss i den här tiden. Merlin har hjälpt mig att välja ut rätt kort till detta. Så vi börjar. Och första kortet är det som ni såg i den lilla bilden. Till förhandsvisningen av videon. Detta är baksidan. Den går inte av för hacker den heller. Och namnen på kortlekarna står som vanligt överst i informationsrutan nedanför videon. Så kan jag ju läsa här medan jag visar upp den. Ja, jag noterar just, har jag inte sett innan, att kortet har nummer 27. Och 27 är ju inom vissa läror betraktat som det ultimata lyckotalet. Plus att 2 plus 7 blir 9, vilket är det tredje och sista talet i 369-serien. Som vi vet att hela universum är uppbyggt kring, som Tesla upptäckte eller förmedlade. Och 9 är också avslutet, alltså ja, slutet helt enkelt. Slutet på en cykel. Och där är vi ju. Vi väntar ivrigt på slutet på den här cykeln så vi kan påbörja nästa cykel. Så det var lite intressant att det här kortet har nummer 27. Men kortet heter Freeing the Threads of Connection. Alltså lösgöra trådarna som binder oss, skulle jag vilja säga. Lite fritt översatt. Så ser det kortet ut. Och det talar ju också om för oss att den period vi är i nu handlar om att släppa det gamla. Det har det handlat om länge, men nu är det blir ju mer, vi närmar oss mer och mer kulmen. Beroende på var vi är i vår utveckling, men naturligtvis. Men vi, generellt så närmar vi oss mer och mer kulmen på att släppa det gamla. Att ha processat klart så mycket att vi faktiskt kan stiga upp. Och den här energin handlar om att släppa det slutgiltiga och att vara redo för nästa steg. Precis som siffrorna indikerar slutet. För att kunna släppa in början. Och när jag tittar på det här kortet så får jag känslan av en supernova som exploderar. Och det är ju precis just det, både ett slut men också en början för andra himlakroppar.
att få sin start ifrån den energihändelsen. Sen är jag tillbaka i vintern här igen. För om ni tittar i utkanten här av detta kortet så ser jag en snöflinga där. Ni vet, om man tittar på snöflingor i mikroskop så man ser precis deras fantastiskt detaljerade och intrikata mönster och utseende. Så ser jag det här. Så jag vidhåller att det finns utrymme och möjligheter för stora kliv framåt under vintern för många av oss. Sen om det är den slutliga uppstigningen eller det bara är stora, eller bara ska jag inte säga, eller om det är stora kliv i utvecklingen medan man är kvar i 4D. Eller 3D för den del, fast där är väl ingen andra sidan nu. Jag ska ha det osagt, de flesta befinner sig i 4D som jag förstår. Men stora kliv i utvecklingen i alla fall. Och ett sånt kliv kan vara uppstigning till 5D. Så det är det första kortet. Det andra kortet från samma lek är nummer 41 och det heter Manifestation Blessings for Progress. Manifestering, välsignelser för framsteg, utveckling. Och det låter väl som en bra uppföljning på det första kortet. Här har vi mer färg och det här är... Jag får titta på detta. Ja, det är ju... texten talar för sig själv här att vi manifesterar välsignelser för vår egen utveckling och för kollektivets utveckling. Det är precis det vi gör i denna tid. Men min blick dras till det här i mitten som ser ut som jag kommer att tänka på bikupa och på sån här bivaxkakor eller vad, där bina sparar och förvarar all sina nektar och sin honung. Och det där med bina. Vart vill jag komma med det? Vad handlar detta om? Ja, det handlar om att det arbete vi gör, en påminnelse om att det arbete vi gör nu och har gjort sedan flera år, men inte minst i den här tiden nu, verkligen har effekt, inte bara på oss själva utan även på det stora kollektivet. Vi jobbar med oss själva på individnivå. Vi jobbar med och för vårt fyrtornskollektiv eftersom vi är tätt knutna tillsammans. Och vi jobbar mer för det stora kollektivet. I fyrtornskollektivet så jobbar vi verkligen med, både med och för varandra. I det större kollektivet som ännu inte är vakna så vill jag säga att vi jobbar mer för dem i nuläget. Och det var det min dragning till bina handlade om, att man jobbar för ett kollektiv. Så att det arbetet vi gör nu är väsentligt eller helt avgörande vill jag säga, på flera olika nivåer. Och det kommer att lyfta inte bara oss själva utan det kommer att lyfta mänskligheten som stort. Och det lyfter mänskligheten, varje dag så lyfter det mänskligheten. Så kollektivet påverkas både av de yttre energierna som vi också gör naturligtvis, som alla gör, allt och alla påverkas av dem. Men också av individer och grupper som i likhet med oss håller en högre frekvens och gör jobbet dagligen och stundligen. Så kollektivet påverkas både inifrån och utifrån. Vilket gör att, höll på sig, de har inte en chans att stå emot. Och det ska de inte ha heller, för att alla ska vid denna vägen vandra. Så det är inte på något vis någonting negativt eller någonting som går emot deras livsplan eller fria vilja eller någonting sånt. För det här är, den fria viljan i det här fallet ligger på själsnivå. Så allting är precis som det ska vara. Men det är alltså ett stort jobb vi gör för hela världen. Och inte minst i dessa tider, för det är nu
transformationen kommer att börja märkas mer i det stora. Tredje kortet, och då är vi på en ny lek. Så ser baksidan ut på de korten. Och det här är kort nummer 7 som av en händelse. Som ju är numerologiskt en siffra som handlar om spiritualitet. Och, men också vetenskap och kunskap. Och, vad är det mer det står för? Ja, är det inte... utveckling, kunnande har jag för mig. Men i alla fall spiritualitet såväl som vetenskap. Och det här kortet heter Nothing has gone wrong. Och det kan väl vara en skön bekräftelse när det ibland känns som att nu har det minsann gått åt pipsvängen alltihopa här med mig. Och det har det inte. Utan detta är en påfrestande process. Detta är en mycket, mycket utmanande och påfrestande process för många av oss. Och ju mer vi har tagit på oss att göra i den här inkarnationen för andra än oss själv. Och ju mer vi har tagit på oss att göra för våra släktled. Ju mer vi har tagit på oss att göra för Gaia. Och ju mer vi har kvar naturligtvis att läka av vårt eget bagage. En del har gjort mycket i tidigare livstider men, och det kan man ha gjort ändå, men man kan ändå ha massor kvar. Man kanske har levt så många liv och varit med om så mycket att trots att man har jobbat hårt med sitt bagage tidigare i tidigare liv så har man ändå massor kvar nu. Var började jag med det? Det minns jag inte nu. Så är nivån på min hjärnfunktion i nuläget. Det blir inget avslut på den meningen. Men jag tror ni förstår vart jag ville komma ändå. Jag litar på det. Ja, nej, men det var väl bara det här att vi har så mycket att göra och upplevelsen av det kan vara så utmanande och så svår att det känns som att det har gått fel. Att det här klarar jag inte längre, att nu är det inte rätt, nu har jag missat tåget eller nu har jag inte kommit tillräckligt långt eller jag har för mycket kvar som inte funkar, det kommer aldrig att gå. Att det kan kännas så. Men så är det aldrig. Ingenting har gått fel utan vi får precis den upplevelse vi behöver för att göra det jobb som krävs för att vi ska stiga upp. Och bilden här, har vi yin och yang i mitten och det är också en påminnelse om att i dessa tider så förenas feminint och maskulint. De feminina maskulina energierna, de gudomliga feminina maskulina energierna har återförenats i vår värld på jorden och kommer vad det lider att etablera sig även i kollektivet. Där har vi än så länge huvudsakligen de korrupta maskulina och feminina energierna, de obalanserade som tar sig diverse monströsa uttryck. Men de gudomliga maskulina feminina energierna finns nu i vår värld tillgängliga energimässigt och kommer att integreras efterhand i oss alla. Vilket kommer att lägga grunden för en i alla avseenden mycket, mycket bättre, stabilare och kärleksfull och medmänsklig, harmonisk värld för vår framtid. Fjärde kortet, det andra kortet då är samma lek som det nu senast. Där har vi den. Kort nummer 39 och kortet här heter Variance, alltså variation. Men det känner jag att det kan vi strunta i det här läget för på det här kortet så är det bara bilden. Det är bara bilden.
För mig så är det här kortet sprängfyllt med energi. Det är de i sig allihopa, men detta är lite extra. Och det jag ser är att det är vi som sitter här nere naturligtvis. Och det är skaparenergin direkt från källan. Det är änglavingar som representerar alla våra änglar och även våra guider som jobbar med oss på olika sätt för att maximera på bästa sätt upplevelsen och utvecklingsmöjligheterna för oss i detta. Och här nere, energierna här, vi kan se det. Jag ser det som chakrapelaren. Och den där lite större stjärnan tänker jag mig att det är antingen hjärtchakrat eller högre hjärtchakrat. Så det här är egentligen, som jag ser det, så är det en bild av det vi upplever nu. Vi bombarderas med ljus från källan som förändrar oss på cellnivå. Och sen den förändringen i sin tur fortplantas ut i världen, över jorden, över kollektivet, genom kollektivet. För att energierna och frekvenserna ska spridas. Så det här är lite, känns lite grann som instruktionsboken för vad vi upplever nu. Att det är detta som händer. Det är så här det ser ut. Och så den sista leken. Två kort härifrån också. Det här kortet har nummer 17. Och heter consciousness, alltså medvetande. Jag läser först den engelska texten och sen så läser jag min snabb översättning. The frequency of consciousness supports our ability to focus on our attention on all the multidimensional aspects that show up, so that we can include them in our reality. Medvetandets frekvenser stödjer vår förmåga att fokusera vårt medvetande eller vår uppmärksamhet på alla de multidimensionella aspekterna som vi kommer i kontakt med, som visar sig. Så att vi kan inkludera dem i vår vardag, eller i vår verklighet ska jag säga. Där har vi den. Och här ser vi hur det fortplantar sig. Energin i mitten, den lilla kärnan, lilla fröet. Och sen så fortplantar det sig utåt. Man kan lätt föreställa sig att det här är liksom en ögonblicksbild. Och sen så kommer det bara att fortsätta utåt mer och mer och mer. Lite grann som om vi tänker oss den här horisontella energilinjen som jag pratade om. Att energierna och frekvenserna sprider sig ut i kollektivet över världen. Lite grann som om man ser den uppifrån. Att runt om oss, när vi integrerar all den här energin som kommer från källan. Och sen när vi har tagit in den och integrerat den i vår egen kropp så sprider vi ut den vidare till kollektivet och världen. Så hade man tittat på det, ser man det från sidan så ser det ut så när vi skickar ut det. Och ser man det uppifrån så ser det ut så här, tänker jag mig då. Och detta som vi upplever nu. Det är ju naturligtvis en medvetande expansion. Det är det alltihopa handlar om. Vi expanderar våra medvetanden och vi hjälper kollektivet att expandera deras, även om inte de är medvetna om det än. Jag ska se, det var någonting som stod här. Ja, just det. Att, och det är också en inbjudan till att inkludera de multidimensionella aspekterna mer och mer i vår verklighet. Att alltid ha det närvarande, det perspektivet, det multidimensionella perspektivet närvarande. Att mindre och mindre se 3D-världen som det mest verkliga. Vilket naturligtvis kan vara en utmaning eftersom det är den vi många gånger lever i fortfarande. Men att mer och mer
medvetandemässigt befinna sig i den multidimensionella världen och ta in det perspektivet på alla ställen där det går, vilket egentligen då är överallt naturligtvis. Eftersom det är ditåt vi ska. Att fokusera på 3D-4D-världen, det är att titta i backspegeln och att hålla kvar i det gamla. Att fokusera på vår uppmärksamhet på det multidimensionella perspektivet och aspekten av världen, det är att titta på vägen framåt. Och även om inte allting är på plats än, så är det dit vi ska. Så att hålla fokus på det är en framåtdrivande kraft. Och då ett sätt att manifestera det naturligtvis. Sista kortet i denna leken. Och det var lite kul, för det är andra gången ni ser detta. Och jag har sett det ytterligare en gång, för jag drog kort för mig själv. Innan detta kom upp för er första gången, eller för oss alla. Och då fick jag också detta. Så det här har vi sett tidigare. Nu ska jag läsa en gång till här. Soul time, själstid heter kortet. The frequency of soul time asks us to allow the possibility of a new reality to emerge. One that embraces the concept that while the corporal body is mortal, the soul is timeless, limitless and infinite. Själstidsfrekvensen ber oss att tillåta möjligheten att en ny verklighet, eller för en ny verklighet att komma fram, skapas. En verklighet som omfamnar konceptet, ja, det blir lite dålig översättning, men ni förstår nog. En verklighet som omfamnar eller inkluderar konceptet att medan den fysiska kroppen är dödlig, så är själen tidlös, ändlös och oändlig. Och det är ju egentligen, samma budskap som i detta kortet. Ur ett lite annat perspektiv. Att vi blir än en gång inbjudna till att leva i sanningen att vi inte är våra kroppar. Leva i den multidimensionella sanningen. Den multidimensionella världens sanningar. Att det är vårt, det är vår främsta referensram. Det är vår huvud, alltså vår trygghet. Eller ska jag inte säga för vår trygghet. Eller ja, vår trygghet är naturligtvis, ligger inom oss. Och tryggheten är just att vi är odödliga, osårbara, eviga själar. Men att inte, det jag är ute efter här är att inte hålla kvar, att inte fortsätta söka tryggheten i 3D, 4D sammanhang eller situationer eller företeelser eller sanningar där vi har varit vana att ha den. Eftersom det är den världen håller på att hur man nu vill beskriva det, falla, kan vi väl säga, ett neutralt uttryck. Och där finns ingen trygghet att hämta. Det har det egentligen aldrig gjort, utan tryggheten har vi alltid haft inom oss, men det har vi inte vetat om. Men nu, ännu mer än någonsin, så finns det ingen eller väldigt lite trygghet i den gamla världen, eftersom den är på väg att gå under. Och ju mer vi kan fokusera på den själ vi är, den eviga själ vi är, desto bättre kommer kroppen att må och desto lättare kommer vägen framåt att bli. Så att försöka låta bli att ha kvar de snuttefiltar, kanske vi kan kalla dem, som mänskligheten har varit vana vid att ha i 3D. Och det kan vara saker som att, ja, men jag måste ha, nu tar det slut här i mitt huvud igen. Det kan vara relationer.
Jag klarar mig inte på egen hand. Relationen är kass, men jag klarar mig inte på egen hand, så därför stannar jag kvar. Jag kan inte flytta härifrån för jag kommer aldrig hitta någon annanstans att bo. Jag kan inte lämna det här jobbet för att det ger mig den ekonomiska trygghet jag behöver. Jag klarar inte att ändra mina matvanor. Jag klarar inte att sluta med mina beroenden. Jag klarar inte att... Jag kan inte tillräckligt mycket för att starta ett eget företag. Alltså alla sådana tankar och föreställningar och övertygelser som på något sätt har gjort eller skapat en trygghet i att jag behöver inte förändra någonting för att jag har bestämt att det går inte. Det kommer inte att gå, det kommer inte att fungera. Och det blir en sorts snuttefilter. Att även om man inte trivs i den situation där man befinner sig, så känner man sig trygg därför att man har bestämt att så här är det. De är det dags att släppa nu och börja lita mer till de vi egentligen är, våra själar som har upplevt så otroligt mycket innan vi kom till den här inkarnationen. Inte bara på jorden utan runt om i universum. Och vi har varit både högt och lågt och fin och ful och rik och fattig och vit och svart och alltihopa. Vi har varit allt. Och nu är det dags att börja känna in de erfarenheterna och känna in de energierna och den storheten i oss själva. Och börja lita på den. Och börja lita på att vi har planerat det här livet väldigt väl. För att nå precis dit som vi vill. Så än en gång är det själstid. Så mina vänner, det var dagens kortläsning. Och som sagt, var det något kort som ni kände extra för, så titta gärna på det en stund extra. Och sedan önskar jag er en fortsatt trevlig fredag, trevlig helg, trevlig Mabon, det vill säga höstdagjämningen. Mabon är namnet från det keltiska årshjulet som vi ju numera intresserar oss en del för. Och det är högtiden innan vi kommer till Samhain. Det var där vi började i fjol med uppmärksammandet av den mer organiska årscykeln. Så det är Mabon på lördag, höstdagjämningen. Och ha en riktigt trevlig sådan. Och skulle det kännas turbulent igen, så titta gärna på de här korten igen. Eller titta på några egna kort. Eller håll in kristall. Eller spraya lite eterisk olja eller någonting. Eller jorda er. Ut och jorda er någonstans. Så ses vi snart igen. Ha det så bra. Hej på er.